Jaha, då har jag bytt bromsbelägg bak på Honda VFR 750F. Använt muttersmacker för att få den hjulen. Det gick ju väldigt lätt då. Eller hjulet. Det här är en arsenal med verktyg som behövs. Lite någon tång för en pinne som ska sitta här som en låspinne. Den bör man ha den. Sen är det 14 millimeter. Nu har jag ju gjort själva jobbet så det är lite efterfilmning. 14 millimeter på den. 12 millimeter på den och en till där inne. Där. Sen får man bort oket och själva stativet. Man behöver ha en twin och gärna någon gummibricka, alltså en gummiduk eller någonting som skyddar, för du kommer behöva pressa mot själva oket och du vill inte göra märken, för du ska ju träffa in cylindrarna så att säga. Du behöver en 12 mm, du behöver en 14 mm, du behöver en fil kanske för att spänna isär om du inte använder en twin. Du behöver en skruvmejsel för att få bort den här, precis som på frambromsarna, låsskruven först. Och där innanför är själva guidepinnen och den är med insex. Ja, gamla beläggen behövde bytas. ECB Brakes, motoaction.se. Och här kanske man ser nu att det är lite fetare belägg, nya. Och det är en skyddsplåt här på höger sida. Den behöver man kanske inte ha med, men jag tog med den för den satt på. Fick tvätta rent den lite. Så den blev så där blank. Man bör vara två personer. Avgassten måste ju bort den såklart. Skitigt är det. Så det är dags att hänga på hjul, rulla ut och göra rent. Tog en timme ungefär att göra det här. Lite bak är det än fram. Men klart, det går att göra. Tack och hej.